som har gått från Frankrike här, så att jag gör en liten film. Så vi går så här och ska man gå in. Can we not go like that? Or? I think. Här säljer de pilgrimssouvenirer till en käpp och grejer. Kyrkan, och gör de väl ständigt, gissa. Olika delar. Solen börjar gå upp. Klockan slog precis 8 här i Santiago de Compostela. Och man har fått sitt pilgrimsdiplom. Vi var här 7, så att man slapp stå och vänta. De som kom nu, de får nog vänta någon timme innan de får sina. Jag får bara säga buen camino, som jag brukar göra.